Paul, strike first. Ice blast. Jajamän. Ice blast. Helvete junior, vart är han när man behöver honom? Frostbolt eller fan det heter. Ice blast. Är ni nåt? Nej. Är ni nåt? Lugg. Blinka ned. Vad fan? Jag bara för helvete där kicker. Real kicker. Är live det alltså? Ja. Better boys, så kör vi. Jag går B. Okej. Jag fick då spawn till B om mig. Jävla för att du har rekordat på den här kvällen. Jag kommer ta. Satt pickat B, 2 till A. Är mitt på streeten på B. Mitt på streeten utanför B-hus. Typ gröna bilen där var. Dubbelfan. Kan vara mitt just nu då. Scope sniper kommer pusha B. Jag väntar på en B först just nu. Yeah. Jag tror han gick in i midshop den där mitt bakom. SMG var nära kaff tror jag. Ja. Ja, jag kommer dö också. Jag är utanför B. Fuck. En mot kaff. Säkra på att han missar. Dubbelfan. Kaff uppförande. De gillar att köra ut, de minns inte när vi körde mot den här förut, att de kör street, ut lite mitt på street när vi ställer sig och kollar krossen. Jag kommer in där. Kan jag skjuta bakom flower? Det är en A. Nice. Titta, jag hörde det. Smoker in A. Front A. Jag kan inte pika. Bishop! Han är singlebomb eller staty, taggad. Jag sitter typ fast mitt hus nu. Jag kan nejda. Singlebomb, jag nejdar, chilla. Gör det. Jag håller bara mitt hus på nu, jag sitter lite fast där med SMG. Yes. Kan vara en i ryggen, akta. Nej, ingen träff. Den är sniper-trappa. Sniper-steget, B eller? Sniper-steget? Det var en B-shop förut. Scopen sleeve. Singlebomb. Och A-bins. Tackar Singapore med en kast. Jag åker upp till sniperhus nu. Och Abins också. Uppe sniperhus i fönstret, typ. En Abins. En Abins bakom tunnan. En är Singapore, en är Bins och en är toppspawners. Alla tre. Jag kan ha vatten nu. Har vi smoke? Nej. Ska vi gå B då? Vad är Singapore? Uppe sniperhus och A-soper och typ vatten. Ah, sopa död. Singelpalm, ett HP. Uppe snipers. Singelpalm, ett HP. Asså, alltså, mitta. Måste ha bomb. Asså, alltså, det där är så dåligt. Fan, asså inte jag var jävla där. Asså, jag fick ju singelpalm, men då måste vi pusha över. Gå en AK utan smoke och en scope. Nej, jag vet. Det var vår enda chans där att försöka krossa allihopa, typ. Jag går mot B med då. Jag smakar benen, kanske 20. Smakar överallt på alltså. Där ben. Nice. Nere, oblock. Ett HP. Ändå B-länk. Han är underlucka ett HP. Han gick upp, tror jag. En staty också. Tror han är uppe. Sam, kan du hålla B-pushen lite grann? Ja. Jag tänker backa mot B alltså. 4 mot 3 och en inlåst i underluck. Oblock. Jag ska försöka gå ner street lite. Det är piknamn från dubbelpalm. Vad fan ska vi göra? Jag kommer mot B. Skåpen eller B-husen har 50 sekunder boys. Ja. Och en var dubbelpalm va? Ja. Du måste typ nejda. Försöka ta B-snubben Fredrik. Ja, jag nejdar dubbelpalm. Han går fan på dubbel. Han är close B. Dubbel där.
Inne i B någonstans. Jag smokar. Nej, faila. Vänster sida. Håller du? Nej, men jag behöver hjälp. Smoken failade, nu körde du. Ja. Snart kan ju skjuta den ändå. Det är ju rätt simpelt att skjuta under. Upp i snacket, boys, också. Ja. Jag nejder då. En demo street. Nice, nice. Jag smokar. Ja. Taggad in, ja. Kapé! Jag har en mitt upp. Höger sida, kapé. Staty, jag tar uppe. En död staty. En var kapé. Kan ni pusha in oss och försöka få igen? Han är pushar av bin. Han gick tillbaka. Död, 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 död. Bra, jag kör sajt. Jag smokade. B-länkar någonstans. Inom, fronta. På muren. Explosives planted. Jag kollar front. Han kan gå kafé. Han är all street fortfarande. Garage tror jag. Staty. Jag går runt. Sida barn. Fortfarande på staty. På sajten. Bra Sam, bra spelat. Bra snack. Kom igen nu, håll upp snacket. Jupp. Jag pickar B. Jag lägger ner streeten. Jag går upp bakom. Kolla på en god street. En god street. Ingen har pushat B. Jag tar yta på street, jag går in. Jävla, jävla. En död dubbel fan. Nice. Ingen har pushat det. Är ni inne i café? Taggad. Alltså, hur dör inte. SMG. Taggad dubbelpalm. Nice. Jag taggar en dubbelpalm med nade. Ja, det har va. Ja, vi krossar en BL. Nice. Ja, jag går åt antarabus. Dubbelpalm dö. Finns det. Nice. Nice boys, snyggt. Fan, jag snackar ju ut om att linka. Jag måste bort dem. Ja, jag hörde inte när du kollade när du dödade. Jag går B igen. Gör det. Jag pickar inte B. Det är voice activation. Jag tror inte de kommer pusha ut B. Nej. Jag pickar av dem här båda gångerna när jag gjorde det. Jag kommer droppa bomben. Handelup. Smoke B. Fuck, jag bäst låser igen. Akta kraftpush. Ja, jag kollar, jag kollar. En bara, jag har pushat ut B. Jag har kraftpushen. Jag har B. De har en AK in i B. Magic wall, står en. Okej. Vad fan är det? Han hoppar upp på den där, du vet, basket på A-vatten. Vattenmuren. Yes. På jag kan nida, tror jag. AK håller bara inne i B. Okej, ja men de kör bara safe. Smakar B. Jag är säker på att den hoppar upp där, jag såg huvudet. Sniper nere, sniperhus. Taggad. Han backade ut mot röda bilen i spån där. Okej. Jag går mitten här. In mot A. Nära café. Det! Jag dödar muren. Han är ute och tar café. Sniperhus. Sniperhus. Han är bins eller nåt. Tjena, tjena, tjena. Jag är uppe, jag är nere i sniperhus. Café är död. Vänta på lyckan. Tagga B. Vänta på mig. Ja. Han är trappen, B-trappen. B-trappen än och en i B. Staty! Front då. Han är front då. Kan du hoppa underlook? Scopen är okänd. Ja, han är street. Kommer garage. Ingen är trapp, sniperhus. Genom. Alltså, fan boys. Okay. Fan. Gå mot A igen. Jag pickar B. Jag tar bomben kaps nu. Håll lite typ bara nära kaffe. Jag smakar det. En front A. Någonstans. En mot kaffe, en mot sight. Snap bins. Sight, sight. Sight, sniper bins. Staty, död. Sniper bins. Vi behöver en till smoke. Smoka bins, smoka bins, smoka bins, smoka bins. Jag chillar på den. Vart är han, sa ni? En på sight, ett HP. En top på han, tack i huvudet. Död sight. Två mot två. En bara av soporna. Jag kan smoka. Akta galage. Jag håller bins fritt. Backade rygg. Ja, akta bins, Fredrik. Han var bins förut. Är det din smoke? Ja. Failar den. Jag kubbar café.
Sluta med. Omgår en garage. Jag är död. Nej, explosives planted. Gillar. Pronto. På gröna bilen. Jag går ryggen. Såg en. Sitta inne. Front café. Taggad. Taggad. Jag chillar bara. Han är låg. Han är taggad. Klippar bara. Bra nice. Grabbar. Dö. Så ja. Bra snack. Gör du typ en damage på den där eller? Snyggt Fredrik. Detsamma. Jag försöker nej då. Jag ska byta timing. Jävlar, jag spås. Ja, ah, alltså. Någon nade street. Nej, jag tror jag taggade. Tagga då. De var nade på toppen. De kan ha först upp igen. Ja. Inne B. En Abins. Han tar det. Nice, bra. En Abins AK. Han är i mitt hus, mitt hus. Ja, street också. Vi behöver våra AK som håller street alltså. De står helt utröppna. Enemy troops. Bakom sniper typ AK-grejen. Sniper brunna bilen bakom mot spån. Enemy troops AK och ja. SMG. Jag måste regga. Sniper upp, sniper hus. Jag går... Jag kommer mot A. I troops. AK och SMG. Död. Bra. Två var B. Smoke. En van market stående bredvid BL typ. Jag smokar Abin som går in. Sniper lever ju, han kommer ju stå och hålla A-krossen. Den är ju solklar. Jag är inne A. Han måste sitta inne A. Snyggt Linkan. Sniper det, sniper det. Kör in. Sista är nog den B-killen AK:n, men jag är osäker. Det var han som dödade mig. Jag går close garage. Plant. Han är ett HP, asså. Dubbelpalm höger. Pikar du Abins eller? Nej. Ja, visst kan jag då. Tänkte bara att han kan pika mig därifrån. Han smokar mig nu. Han pushar igen. Han är close bins. Han är close. Chilla. Ja, man kommer. Kommer nu. Tankar mig backa tillbaka. Det är inte bara. Jag är 20. Bra där. Bra sen. Boys. Han gick ut marknadsstående på street efter smoksen. Precis när jag pikar bort från mitt hus så pikar han in. Ja, längst men det var bara ren otur. Jag går ben, jag går ben. Jag går overlook med... Eller jag droppar den där näst. Sniper dö. Snyggt, nice. Vi kan ha. Två kast. Kan ha gått en B-pop. En taggad bins, en till. Två där. Det är två bins. Bara en bins, det sista. Sista bins. Ja, han är bins. Nej där. Du kan klubba samtidigt. Taggad, taggad. Laddar om. Han sitter i smoken. Jag har han. Oh my god. Yes Linkan, nu kör vi. Jävla flick. Grunda Linkan. Jag försöker nejda A igen. Förlåt. Gå mot A igen eller? Ja, okej. Ja. Ja, jag smokar Abins. Jag smokar Abins. Okej. Okay. Jag vet inte hur bra han är, men jag drog en. Det kan vara B-shop. Ingen har krossat flower i alla fall. Här är garage. Garage. Krossa site med mig nu. Ah shit, sorry. Han får jag över. Jag pickar bara street. Han är fortfarande garage. Kan ha backat dock. Okej, vi går för YOLO. My bad. Jag håller bara street. Han kan pika på garage. Han är vänster sida. Nice. Bomben går ner. Jag vet inte vad. Jag kan liksom inte pika, jag är fast där. Nej. Jag kommer smoka ut mig själv. Café. Explosives planted. Ja. Kan vara rygg, Erik. Jag håller rygg. Jag är i vatten. Street. Kan han komma in staty eller? Ja. Garage där, en till. Jag håller typ en dålig vinkel. Café taggad. Ett HP. Sniper garage, taggad, street, nice. En café, akta Abins. Och Abins. Café Abins. Jag såg han inte. Café. Ja, men det är så jävla AIDS. My bad, det är my bad. Fan. Det är my bad. Jag såg han, fast jag fattade inte att det var han. Över där för. Ja, det är my bad. Jag fick ju tagg på han i café, det är ju synd. Explosives diffused. Jag skulle haft det, jag skulle bara skjutit. Jag typ såg inte att det där var en gubbe. Ta sista två nu. Jag pikar B. Gör det.
jag går mot B med bomben. Center street. Bra. Det var flower. Mitt hus. Mitt hus, ja. SMG. Deras sida, mitt hus. Ja, han äger mig. Jag ser mitt hus. Sniper B. B är det. En och dubbelpalm. Beli, dubbelpalm och mitt hus. Café höger, Rive! Höger, höger, Rive! Jaha. Oh my god. Fan, såg inte jag han. Jag försöker röra mitt köpkillen bara. Jag såg han. Vänster sida, kaféen. Huvud, boys. Vi tar sista. Vi tar sista. Jag var där och trodde inte det var någon, för vi fick Nade Street och satt han i sista rummet och bara höll. Okay. Jag ska försöka pusha B-länken mot det. Så jag gamla lite då. Det är taggen är ända på mina A-nades. Alltså. En taggad lite, va? Är det bakom ni? Jag ser han inte. En kafé. Kafé från. Det är två dubbelpalm. En är front café. En är rygg. Höger sida för er. Utanför café. Ja, jag kan nida den. En AK också typ i böghörn. Sniper död. Nice. SMG på B-länk. Ja. Jag försöker nida café. Ja, jag kan inte, jag är fast i mitt hus. En AK har ni på typ A-sajten någonstans också. Jupp. Eller i archen där på A-sajten. Kan vara vatten nu också. Han är B-köp, gick tillbaka. En var kaffe också. Ja, jag kommer in mitt hus. Tillbaka B mot in B-site. B är lite typ. Botten mitt hus. Botten sniperhus menar jag. Alltså jag kan inte riktigt göra mycket här. Jag smoke. Vi behöver den för krossan. Café till höger bakom disken igen. Han är på site. Han är på site. Han är taggad i kaffe. Han är taggad. Han är på disken på vänster. B är BL. Död disk. En BL. Upp på sniperhus. Sniperhus. Stopp bomb. På bomb. 15 sek. Upp på sniperhus. Nej, sen. Synd, boys. Spelar som en jävla kraft. Ja, men vi tar det nu. Kom igen. Ja, men kom igen nu. Tänk 0-0. Bara kolla. Vart nedar du, Myhre? Rebbe, du nedar alltid första bilen, eller? Ja. Den som har näst bästa spawn måste typ nedan. Och har ingen superspawn som kan ha med bäst spawn som nedan. Typ nu. Piss spawns, alltså. Ja, jag kommer gå B. Jag pika B-krossen. Det är det första Rebbe, jag tror jag kommer ha nu. Jag nedar front då nu. Det är på A, alltså. Det är ser ingenting midshot, den smokar från A nu. Ja, jag är av. Dö B. Han drar mig med naden. Inne A, inne A på högsidan. Uppe, överlock. Bra Sam, ändå kvar. Sniper. Han kan bli svar som helst, vi har ingen som håller B. Han kommer in i B-sniper nog, tror jag. Jag går mot B. Jag dödar en AKB. Sista sniper. Jag laggar nu. Fuck. Med riktigt otur kan han komma bins liksom bakom oss. Han vet ju vad jag är. Enda som är öppet är street. Som är riktigt helt öppet. Nu är Oluk, Oluk. Okej. Bra! Drivde, vilken jävla runda alltså. Han satt och linade upp en nade på B. Han wallbangar den. Han wallbangar den. Han linade upp en nade på B och går och dödar han. Springer backar och springer in i naden. Naden, är du utanför hotellet? Ja, jag nedade. Aj, jävlar. Ficken ut hotell. Sniper död. Det är sniper. Sniper den. Håll i café bara. På fronten. Jag har garage. Fronta. Nära fronta. Det är smokat på garage. Kan gå garage. Jag har smokat på garage. Med garage. Han har taggat två garage. Alltså, de dör inte. Nej, två inne. En i garage och en inne och front då. Jag ligger pronad, de kan pika. Ja, en är B-shop någonstans. B-länken och garage pusha. Nej, synd. Alltså, jag skjuter vi, rakt på. När vi kommer in, vi måste ta pussar där. Det skulle vara någon jävla mitthus alltså, kanske.
Eller är det kanske svårt att ta sig dit? Jag kan testa att gå dit. Nej, där. Jag kan ut dem i garagen. Nej, det är en B-läng. Jag ligger front då. Det är biljävlar, de smokar här nu. Jag ligger som en bot bara. De smokar ut café nu. Du borde backa Link alltså. Ja, gör det. Jag går in A. Jag är inne med in A. Kan du pusha B eller? En overlook. Aj. Overlook. Jag sitter i garage. Ändå front då. Jag backar fram. Höger sida café. Jag tog på den. Som sagt, jag ligger bara i garage. Jag har jättedålig post. Jag är på Snipers. En höger sida café fortfarande är som jag. Akta B-Länk streeten. Ja, jag kollar lite där. Han är fortfarande höger sida café alltså. Ja. Ja, jag står och håller. Jag står vänster på disken. Kan de komma A-main? Ja. Alltså typ, jag ligger i garaget och håller ingenting. Jag har bara SMG här. Ändå B-Länk. Nice. Du kollar A-main på café nu. Jag skiter. Jag tror deras sniper är på B. Okay. Kan man till mot B-Länk? Jag håller inte längre. Han är café. SMG är fortfarande högersidan. Står bara där. Tid. Ja, tid. Sikar han. Mitt hus då. Han hoppar ut. Jag står bara basket och gömmer. Båda mot side. Taggad. En till. Single pump. Det är ytterligare. Nice. Nice. Det är bra där. Hur fan är det där? Ja, jag vet inte. Det var snyggt. Snygga tåg. Sätt. De spawns man får känner jag. Jag springer in av direkt, boys. Jag med. Hade de nade på Steve i det som de failade? Okej. Okay. Jag tror det. Alltså, den är från PC. Jag går street igen nu. Ja. Nej, på street. Jag kollar café. Kan vi inte B-Länk? Alltså, vi kan nade. Två front A, kom in nu. B-Länk backade. Okej. Okay. Jag försöker tillbaka till Jessica. De har rött in i A. Kom café nu också. Ja. Café. Död. Kan det garage? Jag pikar garage. Inne i garage. Nej, han ligger bara och håller där, front då. Är kvar inne i garage eller? En är main. Ja. Han taggar. En är main. Var inne i main A. En är bins. Nej. Åh, jag skulle ha haft den. Han backade. Nere är ju Snipers. Well. Nej, bins. Båda! Båda där! Nej! Synd! Fan, hade du bara fått den första där? Rotera, precis. Hoppades en skulle rotera det. Fan. Synd som fan. Alltså vad jag får så jävla dålig respons. Jag köpte upp in dem, men det är inte viktigt att komma in och ha snabbt heller. De utnyttjar inte riktigt. Vi är jättesena in alltså. Garage! Jag nejdar inne och... Han är inte inne. Jo, nu är han höger sidan. Ja, nu. Han hoppar över staketet bara. De nejdar bakom staty. Jag laggar sönder. Två bils. Ja, den andra håller bara streeten från ryggen. Explosives planted. På han. Så jävla sjuk! Du är så jävla sjuk asså! Vad fan är det här liksom? Oh my god asså, vad fan är den där? Explosives defused! Oh my god asså, snyggt! Ja, Ben såg att säga det. Okej, är du så rätt nice, i någon? Nice. Jag kommer försöka gå ut street med AK. Gör det. De är jättesena framför oss asså. Borde du ha sena nates åt oss? Nej, inte fika vi. Det är ingen sponsor för dig nu. Nej då, det var. Nu kommer de mot A. Ser du se dem här? Street, tre stycken. Okej, en var B-Länk. B-Länk. Café, höger sida. Dömmits. Street.
Två hästar till. Mitt hus. En är mot plant. Banta. Från 12, går den från 12? Explosives planted. Och grunda bilen typ. Inna. Går vi förbi smoken som ligger precis vid garagesvängen, så är det helt öppet. Alltså det är inte en smoke. Ja, jag vet. De är jättesena in. Jag kommer in där sent. Vänta, du nej där så ligger en sen nej. Ja, vi har ingen idé att nej där först. Jag kommer in där först. Jag kommer in där sent. Jag kommer in där utanför 5 minuter. Alltså vi måste smoka från då. Vem? Ja. Kom in där, Bull. Tagga från då. Det är på. Nice. En till, taggad. Båda SMG stöda. Sniper höll krossen på från deras spawn typ. 4-3. Ja, jag sitter inne i B alltså som en noob. Det är front A som en noob. Är ni front A? Tog vapen, gick ner och underlook. Jag kommer gå upp på Stevie. Sniper var deras spawn, Fredrik. Nej, jag skjuter det. Jag chansar alltså. Jag gillar inte att stå här när sniper ner. Alltså. Jag pickar ut med det som helst. Ja, en är underlook i alla fall minst. Jag bär nästan att posta. Sitter och bögar mig. Nej, det är min shops först. Det är sniper, längst bort. Sniper då. Ja. Inne i midshops. En café. Våran sida Fredrik. Vänster sida café också och midshops. Okej. Okay. Var midshops. Den kan. Det är nere i Andruk, han träffad. Kolla, du är streetsam. Ja, han har taggat 2 gånger. 1 HP. Handlar fortfarande där. Front, tror jag. Nej, vi har front. Han kan bara komma café. Håll café då. Håll café. Bra sex, boys. Men nu. Fast man kör jättesakta mot A ändå. Man kör drusar liksom. Jag går B. Bara vi inte dör i början, då är det liksom lugnt sen. Jag går in B-shop. Jag lägger snabb ner nu. Någon måste smoka. Inte lägger ner. Yes. Jag lägger smoka. Nej, den andra bilen. Det är min smoke. De smokar in A. Skiter du mig. Flashar A. Jag flashar upp front som kör på. Ja. Sorry. Åh. Men det är front A. Kamp. Café, 2 stycken café. Jaha, de hoppar ut rakt på mig. Ja. De kör en A-push där. När vi väntar och pushar dem in A, fan. Det var dålig timing. Du skrev skit nu med smoken. Ja, men det är så sjukt, jag står och håller café så här. Ja, nej, den kommer att pusha ut. Sen sekunden jag börjar sprinta fram, då hoppar jag det jävla gänget ut. Nej, kom igen, nu kör vi. Ja, första rundan och sen. Det jag går café. Jag säger jag går över garaget. Han är taggad på street. Jag är mitt shop. Jag går in och nu. Café. De har lite mot B alltså. Men det är unlock. Kan vara topplar. Jag hör den mot café, men jag vet inte. Kan de komma B? Kan de komma rygg på mig i mitt shop? Nej, jag håller inte café nu på A. Uppe overlook, uppe overlook. Linkan. Ni på A, jag håller inte café. Fan, vi har jättekonstigt alltså. Jag går och håller café. Ja. Jag är uppe i B just nu. Sätt dig bara jävla magic wall eller någonting, Linkan. Du ja. Det var sniper. Uppe, overlook. OSL. Det var en AK på B för länge sedan. Jag vet inte var någon gång. Han är kvar där uppe, jävla overlook. Bot. Vet inte vart den andra. Man kan komma garage från B. Ja, det är garage, han är garage eller B-binst typ. Andra garage. Det står overlook. Jag går in i café. Ja, jag tar spriten. Han kan pika ut mot café. Det är bra. Bra boys. Bra boys. Oh god. Nu plockar vi lite runder där alltså. Och 11-11, nu kör vi. Kan vi se till att smoka front av så han inte kan se mig om han håller med sniper? Ja, jag smokar front av men det blir sent. Men jag kan inte smoka snabbare nu. Nej, man är då. Sätt på B. Händer B. Jag står in. Overlook. Eller bakom café. Street. Mitt på street. Garage död. En street, eller? Var det någonstans? Mitt shop, eller? Mitt shops.
SMG, han har bara SMG. Försök att backa nu, jag har single palm. Snipe var det jag spån förut. Jag kommer spela dubbelpalm. Gör det. Jag går in topp i ljus. Jag sätter mig i vattenmuren. Jag sitter bara i nå. Ja. Se till så ni inte dör på B bara. Ja. Jag har ingenting, jag sitter bara i törn och kampar. Jag, jag sitter bara topp i ljus alltså. Du sitter bara bak dubbelpalm. Kan jag gå in sopen och ta mig i ryggen eller? Ja, de kan göra det. De kan gå vart som helst på, vad du vet. Gött. Det är som en liten bottare i Abins. Som jag dör, då är han Abins, troligtvis. Är det någon späcka så jag håller B istället eller? Nej. Jag hör inget på B. Inget i street heller. De är nog inne i staty och försöker picka ut. Ja, ja jag smokar nu. Jag flashar nu. Du, han krossade. En krossa. Krossad. Han är bomb. Vatten. Han har vatten till vatten åkte upp utanför single palm. Tänk tid, Vittlingen. Tid. Bra, vi har någon sight. Explosives planted. Att han hoppar in och preferar där när du redan hoppar in och slåss mot hans polare alltså. Ja, det är ganska sjukt. Fuck, så alltså, fuck. Kom igen nu, ta två till. Jag försöker gå snabbt. Ta två. Kom igen. Jag är mot B. Jag går garage. Sniper går med. Sniper sitter i. En i andruk, två i andruk. Café är ute. Okej. Okay. Jag vill spela. Inne på... Spins. Men fitt bil alltså! Vi behöver kolla upp smoken på street alltså. En bra warm-up boys. Det är så fan nära. Ja, så min smoke täcker bara så när kommer in första statyn. Jag täcker inte om man går King över. Kingy G, thank you for the fucking sub bro. Appreciate it, jag har haft det behovet förut. Släpp den här kartan nu. Ja, nu är det nästa. Det var warm-up game, boys. Kan man lugnt säga. Jag har fan dött på Nyxa tre gånger. Nej. Ska ta kaffe. Jag kommer in som en förlorare, liksom. Kommer in som en förlorare. Ja. Med repair bills och inga pots kvar, liksom. Jag kan relatera, Linkan. Jag kan fucking relatera. Ja, gött. För att någon kör i alla fall i jävla laget.